Hej och välkomna till en ny vlogg. Alltså vi har ju inga lampor, så jag lyser på mig själv med mobilen. Klockan är 3:30. Jag har inte sovit någonting, alltså ingenting överhuvudtaget. För det första, luftmadrassen är sönder så luften går ur den. För det andra, alltså våra ventiler, de låter så mycket. Alltså det bara bullrar och surrar och alltså jag kan inte somna. Katterna är också jättejobbiga. Siri vält ut en jävla kruka, så det kommer jord och läkarkulor och fullt med porslin och glas överallt. Och jag har inte med någon dammsugare, så jag har inte kunnat ta upp det. Så jag har fått låsa in oss här i detta lilla rummet, för katterna kan inte vara här inne själv, för sen man får panik, håller på att riva hela lägenheten. Alltså hon tacklar dörren, så jag får vara här inne också. Klockan är 7 någonting nu. Alltså jag mår så dåligt. Det är så kallt. Jag har köpt tröja och morgonrock. Jag fryser så mycket. Alltså jag ska se om jag kan, alltså för ljudet fångades upp jättemycket när jag filmade med mobilen och när jag spelade in ljudet. Så jag vet inte om det gör det med kameran. Vi kan prova. Så här låter det jättemycket. Och jag kan fortfarande inte släppa ut katterna för... Ja. Som ni ser där. Sebbe kommer väl om typ 3 timmar. Detta samtal spelas in i kvalitetsutbildningssyfte. Nu har vi fått hjälp och burit upp alla grejer. Så möblerna är här. Nästan allt, vi har lite kvar i lägenheten. Vår soffa blev vattenskadad. Så det är ju roligt. Den delen och sen hela den här biten är också helt jävla blöt. Men så här ser det ut nu. Säng på plats och sånt. Och vårt kontor. Nu har vi fått igång tvn och internetet. Siri har hunnit kissa på golvet en gång. Jag har satt upp lampan här. Satt i mitt sminkbord. Och vid ena horts. Så ska jag ha spegel och lampor här sen. Vi har... Jag tror inte jag visat. Här är förrådet. Så har jag byggt ihop såna här. Så här har vi så här saker som man fyller på. Typ fettsvampar, vätextrykar, plastglas. Ja, lite såna här saker. Sen så har vi tänkt att vi ska inte ha en tv-bänk här inne, utan vi ska sätta upp tvn på väggen. För att det är inte betong. Så det går faktiskt att sätta upp saker. Är du målvakt? Nu ska vi köra och handla, så vi ska kolla in Lidl och vi ska kolla in ICA Maxi stormarknad. Vi har ett ICA nära oss här, typ 200 meter bort, och det är faktiskt jättebra. Det var mycket saker. Ja. Men ja, vi ska kolla in och sen så ska vi slänga sopor, för vi har en del sopor. Så vi bara går ut med. Det ska bli kul att se vad det finns för utbud på saker. De här jävla fucking... Vad är det här? Var är jag? På vilken fil ska jag ligga i? Vi är hemma och vi ska äta. Så vi håller på att värma maten. Vi köpte en sån här sushi när vi var på Maxi. De hade färsk. Ja, det hade de. Sen köpte vi lite så här basic saker. Bra. Inte katt i kylskåpet. Nej, men du, vi får hälla det på dem. Tack så mycket. Hallå. Hallå. Innan satt båda två i kylskåpet. Sen så har vi köpt en massa saker här också. Vi var båda på Maxi och Lidl. Så vi handlade ganska mycket. Så vi har mat för klar. Vi har öronproppar. För att överleva natten. God morgon. Där är en jävel där uppe. Selma tycker inte om att hon är där. Selma var i Siri. Hennes nya favoritplats. Jag har gjort frukost. Testa lite ny juice med blodapelsin. Katterna river stället. Och vi har satt dit den delen av soffan
Den torkade. Så vi kunde sätta dit den. Oj. Nu så ska jag köra till Ljungby. För att vi kom ju på att Sebbe behöver en skrivare. Och han glömde ta med den. Så jag måste åka och hämta vår skrivare. Och sen så ska jag även ta med andra saker som inte har... Som liksom inte kom med. Det blir en jävla massa runder fram och tillbaka här, ska jag säga. Vi ska åka upp på lördag också. Och måla och ta andra stora grejer som fortfarande är kvar. För allting kommer inte med i flytten. Här måste man köra på fel sida vägen. För att folk parkerar på gatan. En del grejer. Jag måste köra och tanka. Bensinen går åt jävligt mycket när man kör så här fram och tillbaka. Inte nära precis. Jag hittade ett äpple i kylskåpet så jag ska äta det. Vi har satt upp den svarta lampan här. Kolla så störigt att den inte är centrerad. Jag har köpt 1000 saker på Ikea. För jag fattade ingenting med de här skenorna. Det var helt idiotiskt. Och där fanns fan ingen personalfråga. Så jag har köpt 1000 saker av allting. Så får vi se hur det blir. Så jag köpte lite galgar, skålar till katterna. Som förvaring där borta. Den. Och sen den förvaringen. Svarta där bak till badrummet. Var det något mer? Ja. Såna här kryddgrejer. Och såna. Så vi kan börja packa upp saker i köket. Så klart. Och sen så har vi så här barnlås på allting. Men det ska jag ta bort sen. För det är jävligt irriterande. Så, den är klar. Nu ska vi ställa in den i duschen. Vi skulle ha den. Så ska vi ha shampoo och tvål och allt sånt här. Jättenice. För i förra lägenheten så hade vi bara en typ plastlåda som stod på golvet. Och den var så jävla äcklig. Allting får inte plats där. Så allting var överallt i hela duschen. Så jag tänker att det blir bättre med den här. Med den här som förvaring. Hej, idag är det fredag. Jag ska hänga in lite med kläder. Jag köpte galgar igår för att de var typ slut. Jag har även duschat och tvättat håret för jag kände mig väldigt ofräsch. Och alltså jag kände mig typ sjuk. Jag mår fan inte bra. Men ja, jag ska fortsätta hänga in kläder. Jag har alla mina nagelgrejer här i denna. Så jag tänkte att jag ska ha den i denna hotsen här inne. Ska jag filma vår bil? Nej, filma den bilen där och fråga om den är bra parkering. Jaha, jag kollar den parkeringen där. Det brukar liksom stå bilar där. Så alltså man kommer inte få... Ja, de också, de står ju mitt i gatan. Jag har lagt ner mina nagelgrejer. Så här. Sen här. Och här. Och här. Kommer vi till alla mina såna här saker. Och jag köpte den igår. Så jag tänker att jag ska lägga in massa av grejerna i denna.
Jag har lagt mina tejp här. Den är lite svår att öppna och stänga. Här är också tejp. Tejp. Klistermärken. Diverse grejer. Klistermärken. Katterna försöker dela på klätterställningen. Ni är fina, Mesna. Är jag fin? Du är fin, Siri. Är jag fin? Du är fin. Tack. Nu har jag lagt in alla dessa grejerna. Jag har så här, pennor kvar och sånt. Men de ska stå i... De ska stå i glasskålar. Så jag vet inte, jag kanske får köpa en till sån här förvaring. Så att jag får plats med typ mina papper och sånt i en sån också. Jag tänkte först att jag skulle måla den vit. Men... alltså den ser bra ut i träfärgen, så jag tror att jag behåller den så där. Det är ju faktiskt lite modernt med så här fult trä. Så den kan få bli den färgen. Nu har mina föräldrar varit här. Så de har hjälpt oss att sätta upp gardinstänger och gardiner och lite lampor. Jag fick en ny telefon. Jag vet inte, vad var det, en iPhone 11? Jag tror jag, jag vet inte. Jag vet inte riktigt vad det är för någon telefon. Men den här i alla fall. Ja, alltså. Ja. Hallå, bortskärm. Här har vi fått upp gardiner. Och där. Lampan är på plats. Vi ska hänga upp gardiner där. Och sen har vi fått upp gardiner här. Sen så har det hänt en jätterolig händelse. Vi har fått punktering på vår bil. Och vi skulle köra upp till Ljungby imorgon, ta det sista och fixa oss här. Vilket vi inte kan göra för vi har ingen bil. Så det suger och ja, mina föräldrar ska komma på söndag och byta däcken. För jag har vinterdäcken på nu, så de byter till sommardäck. Så att vi inte har punka. Så vi har lite kris. God morgon, det är en annan dag idag. Och denna vloggen, hej Selma. Denna vloggen har blivit precis så som jag inte ville att den skulle bli. Jag ville verkligen inte att den skulle bli hoppig mellan massa olika dagar. Och typ att jag inte filmade någon dag. Kan filma en gång en dag. Men alltså ni fattar, jag ville verkligen inte att den skulle bli så. Men det har blivit så här med denna vloggen. Men ja, alltså... liksom i onsdags när möblerna kommer så här. Alltså jag kommer inte ihåg att filma. Även fast jag inte gjorde så jättemycket. För Johan och Macka var här. Så de hjälpte ju till att bära in grejerna. Men jag tänkte liksom inte på det. Och sen i fredags så var ju mina föräldrar här. Och hjälpte oss att sätta upp gardiner och lampor. Och så. Och då tänkte jag heller inte på att jag skulle filma. Plus att jag hade inget batteri i kameran just då. Och sen idag så blev det ju inte alls som planerat. Jag och Sebbe skulle egentligen köra upp till Ljungby tidigt. Hämta färgprover så vi kunde måla. Fixa ihop det sista. Så att vi bara kunde packa in det lätt och smidigt. Men vi fick ju punktering på bilen. En stor jävla spik rätt in i däcket. Så ja, vi kan ju inte köra någonstans med den bilen. Så Sebbe fick gå upp jättetidigt i morse och ta tåget till Älmhult så att hans pappa kunde hämta honom där senare. Det har inte gått som planerat. Utan det har varit väldigt mycket skit. Men det är väl standard när vi gör någonting. Vi har fan inte tur med någonting. Jag såg faktiskt ut lite idag. Selma var jävligt jobbig natt också. Så vi vaknade flera gånger. Och sen så gick jag. Alltså jag somnade jättesent. Så jag sov typ till 10 idag. Så nu blev det frukost. Jag köpte så här vegoskinka. Från något märke som jag inte har provat innan. Och den var jätteäcklig. Sen så köpte vi även jordgubbar. Vindruvor när vi var på Lidl. Och de är så jävla goda. Riktigt goda faktiskt. Så idag. Så kommer i alla fall vitrinskåpet komma hit. Så då får vi undan ganska mycket glas. För att det är väldigt mycket finglas som ska stå i vitrinskåpet. Och sen så ska jag så här småfixa lite grejer här. För det är ju ändå en del grejer som ska packas upp och så här fortfarande. Men vi har ändå fått upp mycket, mycket mer än vad jag trodde att vi skulle få. Jag älskar verkligen att Selma har bitit sönder pampagräs för typ 400 kronor. Hej Siri.
båda två. Så jag ska ju ha mitt sminkbord här. Och sen så tänkte jag att jag ska ha spegel här. Och lampor på sidan. För här bakom gardinen är det ganska mycket plats. Så jag kan liksom ha det där. Så kan jag bara liksom putta undan det om jag skulle vilja använda det. Sen innan har vi ju haft tvn på den här. Det ska vi ha ett tag, men senare ska vi köpa så att vi kan montera upp tvn på väggen. För då kommer den även i bättre höjd för att titta på tv. Plus att det blir inte lika trångt här. Vi ska putta in sängen lite till när vi har fått in sängbordet där. Sen så tänkte jag att jag skulle ha typ mina paletter stående här. Men det kommer jag inte kunna ha, för Siri hoppar liksom här, här och sen upp där. När hon vill ligga där upp och sova. Och det är hennes favoritplats. Så jag kan liksom inte, det är taskigt att sätta sakerna. För då kommer hon inte upp. Jag ska försöka få ut de här grejerna som står här i hörnan. För de är lite i vägen. Nu har jag fått bordet på plats här i alla fall. Jag håller på att fixa med en YouTube-video samtidigt. Lite multitasking. Sen så ska vi ha upp tavlor. TVn som sagt. Lite dekoration och lite så här. Jag tror faktiskt detta sovrummet kommer bli jättemysigt. Jag har värmt lunch. Vi gjorde detta igår, så det är pasta. Och så är det vegobacon, Ikas vegobacon. Det är den godaste. Och sen typ ost. Och matlagningsgrädde och mjöl. Jag köpte såna här självhäftande hängare när jag var på Ikea. För alltså, jag tycker att den är på fel sida. Jag vill ha den där. Så jag tänker jag ska ha mina ansiktshanddukar där. Och sen så ska vi ha de vanliga handdukarna här. Så. Exakt alla. Blir sneda. Men det får vara sådär. Det känns bättre när de hänger på den sidan. Alltså det känns inte naturligt att typ försöka krångla sig in här och ta en handduk. Och vi ska köpa. Om vi hittar någonting second hand. Någon typ byrå så som vi kan ha här. Så man kan ha toapappret där. Och sen lite förvaring där i. Nu är vitrinskåpet på plats. Så jag ska börja sätta in alla glas där. Men idag i alla fall så har vi fått nya däck på bilen. Och jag och Sebbe har även varit i Ljungby för att ta det allra sista som är kvar. Och även för att städa kylskåpet. Jag är jättetrött nu. Alltså man blir så jävla trött av att åka bil. Alltså vi har ändå fått packat upp det mesta. Vi har typ inga lådor kvar. Nu är det ju bara så här de sista finjusteringarna. Så det är ändå ganska snabbt. Jag tycker ändå det har gått ganska snabbt. Va? Det är ändå ganska skönt. Det har ändå gått ganska snabbt för oss att... Ja, men liksom har fixat allting och så. Men det har varit en jobbig vecka. Jag ska göra lite ansiktsmask. Och sen så ska jag sätta mig och spela lite Sims. Bara ta det lite lugnt. Och sen imorgon så måste jag fixa mina naglar som ni ser. Innan jag hinner bryta av de här. Som är mina egna. För jag tänkte göra en förstärkning på mina egna naglar. För de har blivit ganska långa. Nu så har vi bara en till gång. Som vi kommer behöva köra upp till Ljungby. Och det är på torsdag. För då har vi slutbesiktning. Annars så behöver vi inte åka dit flera gånger. Det känns ganska skönt. Särskilt nu så efter de här dagarna. När vi liksom har kört mellan... Ljungby och Helsingborg flera gånger. Ska jag sätta en timer på 10 minuter. Så.
Men det får faktiskt vara allt för flyttvlogg del 2 och även den sista flyttvloggen. Förhoppningsvis på många år. Så jag hoppas att ni har tyckt om denna. Glöm inte att prenumerera på min kanal, så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå!